Här kommer jag visa lite grann illustrera med greppklubban. Greppklubban är ett färdiggjort grepp som är oftast bra naturligt för allihopa att hålla. Finns åt vänster, finns åt korta, finns åt stora, så man kan köra med små klubbor och stora klubbor. Vi har en vanlig vuxenklubba här. När man tar greppet så tar man det i de här hålen som finns. Så håller man vänster hand överst och sen höger hand om man är högerspelare. Och de andra håller tvärt om man är vänsterspelare. Detta här är okej att träna med men förbjudet att spela med.